Hallå, hallå allihop och välkomna tillbaka till Farming Simulator 22 med mig Farmboy 88 och våran map Myslingen. Vi ska fortsätta med tröskningen. Jag har redan så här i förväg flyttat bort skärbordet till ett och två fält och vi ska koppla på det och börja på att tröska rapsen. Sen har vi lite annat att stå i också. Så vi har, som ni kan se, så ställer jag det här borta. Det är Valtran som har fått agera draghästen en gång. För jag tänkte att, ja, lätt och smidigt, det vet vi hur det brukar gå, men ska jag kunna backa in här? Ska vi se. Nej, det är, jag kan inte köra så. Backa in där. Häst utan, där körde jag ner en skylt till. Så att jag hade fått en kommentar om det. Så jag får väl ringa Vägverket sen och be dem sätta upp den igen. Så där. Då vi se. Vi behöver i alla fall inte klippa någon telefonstolpe. Det kan vara lite onödigt. Den här tröskan är fantastiskt bra, lite för stor för vårt bunneri. Satt den ner. Men det behövs. Vi har ju planer på att utöka ännu mer. Eller jag har. Jag tänkte som så här att vi drar ett eller två varv runt och sen sätter vi en arbetare på det, för vi har annat att göra. Så jag tänker lite som så här att jag kommer tillbaka när jag är färdig med det, så stanna kvar. Ja, vi chansar helt enkelt på att en arbetare klarar av att tröska det här fältet med bara ett vänteg på. När vi bara kört ett varv, ett headland. Så att vi har det, ja, det ska funka. Frågan är vad som är smartast. Jag tror det är lättare att få dem att köra rakt upp här, om man ska vara helt ärlig. Så vi drar upp där. Där var jag nere i diket. Så ja. Så, vi ser hur det blir. Missar de någonting så tar vi det sen. Vad ska vi då ägna oss åt? Jo, vi ska springa hem till gården igen. In till John Deeran. Vi ska fylla ett lass med spannmål. Havre, om jag minns rätt. Och få iväg det. Och sen ska vi egentligen göra annat också. Så att det får ni stanna kvar och se. Ska vi se. Då har vi utmatning så att där. Då är det ju lite som så här att vi får vända traktor. Ekipaget. Tror jag. Så. Och där har vi. Jag ska göra så. Jag ska ha en väg. Här vid, ska vi se, grus. Här vid behöver det gå en väg, känner jag. Fel grus. Smuts går under. Det känns ju som att vi kanske behöver tänka lite på hur allting är utformat här. Och så vidare. Den vägen, den leder in under där. Så den är ju inte jätteviktig då. Men ja, något sånt där. Det blir jättebra. Då har vi en liten genomfart här vid. Får ju den, vi skulle kanske ändå tagit lite till där, tror jag. Jag vill se.
så att vi får en bra vändradie här. Så. Det borde funka. Hoppas jag. Ska vi se. Vete, havre. Då var det vete visst jag hade. Så det ska vi få iväg. Ett lass till att börja med. Och vad får vi bäst pris för vetet? Hamnen? Nej. Villys. Jaja, då kör vi till Villys. Med 22 000 liter vete. Det är fina pengar rakt in på kontot. Så att det är. Så. Men sagt, det är ju inte det enda vi ska göra. Utan vi har ju annat att göra med. Helt enkelt. Vi får se. Och hur går det då för tröskan? Det verkar ju funka någorlunda i alla fall. Den verkar ju i alla fall inte ha ställt till det för mycket för mig. Det gillar jag. Jag ser här. Ah, nej, men det ser bra ut. Så att jag. Nej, men motvilligt då. Så kan vi börja på med nästa jobb sen. Det är ju lite bråda dagar. Tanken är ju att vi ska utöka marken. Jag är lite inne på om vi ska gå över till säsong. Och att jag då hoppar månader när det inte finns mycket att göra. Skriv jättegärna i kommentarsfältet vad ni tycker om det. Om vi ska börja med säsong här i... Eller inte. Nu kommer vi flyga. Där hade vi ett halvt last kvar bara. Och jag är lite inne på om man skulle köpa det här stora fältet. Det är också redo att tröskas. Jag tror inte att där är jättebonus på det. Det är ju faktiskt raps. 33% skördebonus och det är inte gödslat. Skulle ju gå att ta. Om man ska vara helt ärlig. Och köpa. Samtidigt behöver vi kossor. Så vi kan få gödsel. Både flyt och fastgödsel hoppas jag på. Men framförallt flytgödsel. Så att vi kan köra ut det på fälten. Så att vi kan få bättre gödning. Och framförallt applicerat första lager gödning. Så kossor är ju någonting jag vill komma igång med ganska fort egentligen. Men det ska vara... Det ska vara, fungera också. Alltså det är ju inte bara till att köpa kossor och tro att vi är mjölkbönder. Utan det ska funka rent praktiskt med. Och just nu saknar vi faktiskt hö. Det skulle gå att köpa in, men jag vill även bygga en mixerstation till det. Så vi kan mixa foder som får bra foder från början. Med hög avkastning. Så är det är mycket sånt där att tänka på. Vi kan... 48 000. Hur ser det ut på begagnatmarknaden? Ja, ny tröska. Nej, det här var ingenting vi har behovet av. Tyvärr. Ja. Nej, men jag ska köra hem detta till gården igen. Eller förlåt, det ska jag inte alls. Jag ska köra hem traktorn till... Eller inte köra hem, jag kör ut den till fältet. Så vi är redo att tömma tröskan på rapsen. Så jag ska. Och sen ska jag hem till gården. Han har fullt. Då får ni vara med när jag tömmer det. Ja. Så är det. Ska vi se. Det är ju inte jättelångt fram. Och vi har ju två andra fält som också ska tröska. Så att vi har ju en jäkla massa att tröska. På både gott och ont.
mest gott faktiskt. När det kommer till utrustning för att slå gräs så är jag lite inne på självgående. Det ser ut som en typ tröska, fast det är ingen tröska utan det är en som slår gräs. En gigantisk gräsklippare. Om jag säger så. Det är jag lite inne på. Jag tror att vi har kunnat ha stor nytta av det. Tröskan är på rätt håll med. Gött. Det betyder att vi har utmatningsrör på rätt sida. Och det gillar vi. Då hinner vi se hur tröskningen har gått. Då vi se. Infartsvägen är här. Då vi se. Ah, okej, han har missat lite där. Men det tar vi sen. Så att vi har... Skulle nästan behövt investera i en högtryckstvätt också. Så. Ja, ja, ja. Nej, men jag ska springa upp på gården. Så ses vi där när jag är redo för nästa jobb. Så stanna kvar. Så där ja. Då är jag tillbaka. Och vi ska faktiskt använda Forden nu. Många traktorer som används idag. Känner jag. Men vi ska inte skotta snö. Utan vi ska koppla på den här konstiga ringvälten. För jag tänkte att vi skulle hacka ner stubben. Tänkte jag. Och förhoppningsvis få en lite bättre skörd på det. Det ska ju ge något i alla fall. Då vill vi se. Tror vi gör så här. Att vi tar vägen runt laggården. Så att vi gör. Nej, men sagt, förhoppningsvis ger detta lite mer skörd. Vilket jag hoppas på. Och det ger ju större avkastning. Helt enkelt. Och där är vår nya självlastavagn. Det är jättebra. Den kommer vi ha stor nytta av. Hoppas jag. Det är väldigt mycket hoppas. Så vi ser. Så. Men jag tänker lite som så här. Att för det inte ska bli långtråkigt för er som tittar. Att vi kör lite timelapse på detta. Så ses vi... Hur ska jag kunna se någon skillnad? Berätta. Få se här. Ser man någon skillnad? Nej. Har det gjort någon skillnad? Nej. Ja, det är eventuellt lite ljusare där vi har kört. Men får jag om det är tillräckligt för att det överhuvudtaget ska synas. Syns detta? Ja. Jag tror inte att detta var rätt redskap för detta jobbet på detta fältet helt enkelt. Så jag inte tror. Vad gör vi då istället? Ja. Vad sägs att fältet behöver? Behöver plöjas, behöver kalk. Behöver vältras. Och ogräs. Ja. Då gör vi som så här istället att vi införskaffar oss en bättre plog. Och så plöjer vi detta. Så vi ses vid fältet när jag har införskaffat en bra plog helt enkelt. Så stanna kvar. Ja. Ni ser att vi har inte lika mycket pengar kvar. Jag införskaffade en ny plog som jag sa att jag skulle göra. Och en liten grej till. Som jag hoppas att vi ska ha stor nytta av.
Så den är på väg att ska hämta den här nya grejen. Och jag tror att den kommer funka bra till det. Jag trodde verkligen att den här som stubbade alltihop skulle göra mer nytta än vad den gjorde. Kanske är så att jag säljer iväg den igen. Får se lite hur det blir med det. Kanske hade det gått ifall man inte hade hackat halmen. Det har jag ju visserligen testat. Som jag sagt, mitt mål är att vi ska försöka få det där fältet färdigt ganska snart. Vi har ett stort jobb innan dess bara. Eller två. Sen ska vi så på det. Men 17 000 på kontot. Woho! Så 100 lök har jag gjort av mig. Och då är jag en på vad. Nu är ni säkert lite nyfikna. Ska vi se. Detta betyder ju också då att det blev något nytt fält just nu. Hur det ser ut sen, det vet jag inte. Men det märker vi. Där är ju fördelen med... där ser ni ju köpet. Görningslunga. Modell. Aning större. För att vi ska kunna köra ut kalk också. Är tanken. Det är därför jag valde den. Och den kommer ju användas till kalk. I första hand. Gödning eventuellt. Men inte bestämt. Så det är väl bara att fylla på den. Antar jag. Det tar ju sin lilla stund. Så jag är tillbaka när jag har fyllt på. Så ses vi alldeles strax. Så där, nu har jag fyllt detta och jag tänkte lite som så här att vi kör väl lite timelapse på detta. Tänker jag. Så vi ses när vi är färdiga, helt enkelt.
Ja, som ni såg så hade vi visst sojabönor på det andra fältet och det är väl bäst att jag kollar vad vi har här, men... Det är raps. Ja. Kanske vi skulle tröska det fältet först, men ja, strunt samma. Vi tar och kör in den här rapsen i vår silo, tror jag. 17 600 liter, det är faktiskt inte fy skam. Tycker jag faktiskt inte. Så att det inte är. Och hon är snart 8 här, säger jag. Så det är väldigt mycket att stå i, helt enkelt. Ska vi se. Kan väl köra detta hållet. Även ifall det blir lite snävt här vid. Skulle varit iväg så. Jaja. Strunt samma. Det är som det. Vi har ju faktiskt lime att köra ut på det andra fältet också, tänker jag. Så att vi har början tömma. Okay. Men vad får vi då för rapsen, tänker jag. Ja. Jag ser här. Sojabönorna ligger på 6 500. Rapsen ligger på 3 900. Det är ju bra. Vad hade olja legat på? Om vi hade sålt eller rapsolja. Ja, det är 6 000. Så får ni, om det inte är bättre att sälja det, eller jag sa av med det till oljekvarnen, mala ner det och göra olja på det, som vi då kan sälja till vad heter det? Ja, till Willys där. Det är ju ett alternativ, helt klart. Ja, det tåls att fundera på, helt enkelt. Och om man skulle kört allt dit eller inte, det är också nästa fråga. Men sagt, tröskan får ju streta på här lite, där är ju en hel del kvar. Jag ska fundera lite på om jag ska ta det där fältet direkt eller inte, så är jag alldeles strax tillbaka. Ja, jag har bestämt mig här nu då. Vi kör ut kalk på detta fältet också, tänker jag. Så är det färdigt och det borde gå ganska snabbt. Så jag fyller på här och så ses vi vid fältet sen. Så stanna kvar. Ja, då är jag på väg till fältet igen. Och vi får bara stanna förbi här lite, för tröskan var visst full. Så att... vi får stanna och tömma den så att arbeten kan fortsätta. Så vi får göra. Ja, det är väl klart fel sida med. Ja. Varför inte liksom? Och missat lite. Ja, ja, det är som det är. När man anställer den typen utav människor. Vet inte jag vad detta är för typ av människa, men det, ja, det är uppenbart någon som jobbar på kontor. Så att det, ja, du behöver faktiskt inte flasha med saftblandaren. Jag vet att traktorn har en. Ska vi se. Ja, fasen, det är snart färdigt detta fältet. Frågan är ju bara om vi ska sälja sojabönor eller inte, eller om vi ska ha det kvar och vänta till vi har ett ordentligt lass. För det här blir ju inte ens en full vagn. Visserligen så är det ju närmare 60 000 bara i tröskan. Så bra fråga hur man ska göra. Sen har vi bara ett fält kvar att tröska. Visst är det härligt? Så det vill verkligen till att vi
införskaffa oss mer mark. För egentligen vill jag ha tröska gående hela tiden. Om vi inte kör med säsong. Men då vill jag ha betydligt mer fält än vad jag har idag. Så vi ser om vi kan ta det den har missat här direkt. När vi ändå är här vid. Så någonting, det blir jättebra. Sen tror jag att vi gör så här, att vi kör upp en vända. Så att vi kommer fram till kanten här, tänker jag. Så. Det blir jättebra. Det blir skitbra. Det blir ju klockrent, får vara exakt. Ska vi säga. Så. Jättebra. Då får den personen fortsätta. Nu vet inte jag vad det blev för person. Det blev... Vad är du för något? Stå still. Ah! En ung pojk. Det blir nog bra. De är arbetsamma. Det vet jag. Ska vi se. Då ska vi kalka det här fältet. Så vi ska. Så vi sätter oss. Kan jag så här. Sätter på cruise. Controllen. Leta efter den här bron. Det var väl på andra sidan. Den där. Med min srepp. Där har vi överfarten. Och vilket hörn vi börjar i spelar ingen större roll. Men vi självklart börjar vi ett hörn. Vi ser. Så. Ja, det blev visst detta. Ja, kan faktiskt börja här vid. Allting ska jag nog kalka så. Så kör vi ut lite kalk på detta fältet med då. Nu vi ser. Sen har vi ju två fält då, eller tre fält blir det ju sen att plöja. Vi slipper tänka på kalk nu på ett par skördar varje fall till. Så det är ju skönt det. Men plöja spar vi oss en väldig massa ogräs på. Så det är ju värt att göra. Och som ni såg så skaffade jag en annan typ av plog. Jag skaffade en djupkultivator. Eller ja, uppluckrare eller vad det är kallat. Agerar som en plog. Gör nästan samma jobb. Kräver lite mer hästar bara. och igen, det ser väl inte lika snyggt ut om man ska kolla i verkligheten. Men ja, det är som det är. Det gör jobbet i alla fall. Ska vi se. Då är vi snart framme där. Där vi började. Gött, gött, gött. Ska vi se. Så. Kan vi faktiskt börja här vid. Och så kör vi ner här. Så får vi med den biten. Så. Det blir jättebra. Nej, men det här är ju faktiskt kanske inte de största fälten. Men... det är ju inte de minsta fälten i heller. Men visst. Lite större kunde vi varit med tanke på att vi börjar få en ganska bra maskinpark nu. Om jag får säga det själv. Ganska modern och stor utrustning. Vilket gör att det här plötsligt känns väldigt litet. Eller att fälten känns väldigt små. Och kanske är det så att vi ska slå ihop fält. Jämna ut allt det arbetet bara för att vidga vår mark, så att säga. Det är ju ett alternativ, så att säga. Det, marken måste ju vara kostnadseffektiv att hantera, tänker jag. Detta fältet här skulle man ju kunna slått ihop med gräsfältet till exempel. Och egentligen det andra fältet också. Det har blivit ett stort fält här.
och kanske man skulle ta lite av spetsen där. Dock förlorar vi ju ett gräsfält på det. Och det är väl kanske inte alla fält vi kan slå ihop. Men gör vi det så kan vi ha större utrustning. Vi kanske skulle kunna haft en större tröska. Även om det inte är något större fel på den tröska vi har. Så det här är mycket sånt här att fundera på. Vi har ju fortfarande den här lilla regeln att jag inte får skaffa en traktor som jag inte har kört IRL. Så det är ju värt att tänka på. Vilket har sina små begränsningar. Jag kan ju till exempel inte skaffa en quad truck. Och ja. Så det är lite sånt där jag funderar på hur vi bäst bör göra då. Men som jag sa i början, eller i mitten av avsnittet, skriv jättegärna en kommentar vad ni tycker. Ska vi köra med säsong? Vilket gör att vi får möjlighet att bruka större areal. För då har jag mer tid. Men att jag då hoppar lite i månaderna så att de tråkiga månaderna försvinner. Där vi ändå inte har så mycket annat att göra. Om ni står vad jag menar. Vi ser. Det är ju ett alternativ. Om ni bara visste vad det här kalket har kostat. Vi vill verkligen bara hoppas att det betalar sig i slutändan. Så att det är att hoppas på. Men ja. Det är som där. Det märker vi då. Vi får se. Jag ställer ekipaget här. Då tar vi bara en sista koll in till fåran. Så att de är nöjda och glada. Ja, en pall ull. Jättebra. Har ni allt ni behöver? Åh. Börja tryta på mat. Så det kan ju vara värt att börja införskaffa. Visserligen ser det ut som att ni har gigantiskt med mat. Men ja, det är som det. Ja. Så kan det vara. Så det kan. Men mina vänner, det är faktiskt som så här att detta var allt jag hade för detta avsnittet. Jag säger tack för att ni har tittat. Så ses vi snart igen. Hej!